I kvällens samtal framåt natten har Per-Arne Axelsson bjudit in Irene Mattis. Hon är psykoterapeut och psykiater och har skrivit mycket om den franska psykoanalytiska skolan. Framförallt Jacques Lacan, som nu är aktuell i Sverige genom ett par nya böcker. Människorna är inte bara sämre än de tror, de är också åtskilligt bättre än de vet om. Så låter ett ord från en guru, kan man kalla honom, inom psykologin och psykoterapin, Sigmund Freud. I år infaller 50-årsdagen av Freuds död och det kommer märkas på olika sätt senare i år. Samtidigt nu kommer snart ut på svenska två böcker av och om fransmannen Jacques Lacan, som dog 1981 och en av de mest betydande psykoanalytiska teoretikerna sedan Freud. Välkommen hit, Irene Mattis. Tack. Och du känner väl till Lacan, du är själv psykiater och psykoanalytiker. Får jag börja med att be dig berätta för mig vad psykoterapi är egentligen? Det var ingen enkel fråga. Om jag ska svara på den utan att bli utan att göra det allt för svårt, förenkla den lite grann och utan att hamna i irrgränder, så kanske jag kan reducera den till att gälla frågan om antingen anpassning eller sanning. Det Freud upptäckte kring människan, det omedvetna själslivet, eller som han vinklade från en ny horisont, gällde väldigt mycket sanningen om den inre verkligheten. Men som psykoterapi har kommit att gälla i vår tid ofta, så har det mest varit en fråga om att anpassa sig till rådande omständigheter eller omgivningar. Ja, där skulle jag väl då fortsätta med frågan om psykoterapin har något samhällskritiskt uppdrag. I hög grad har det det. Sanningen, om man, det är den man söker i en terapi, i psykoanalysen, så är den ofta obehaglig, otäck. Den kan vara obehaglig såväl för individen som för samhället. Den söker inte anpassningen, utan den söker de dolda motiven bakom våra handlingar och våra beteenden. Så du menar att man kan komma åt det man kallar för med politiskt språk strukturerna och orsakerna till ängslan och ångesten också via psykoterapin? Om vi tar som ett exempel en patient som söker hjälp till exempel för ångest eller ett symptom, ett annat symptom, så kan det ju finnas en önskan hos den människan att inte förstå någonting alls egentligen av vad som ligger bakom. Jag vill bara bli av med ångesten. Jag vill bli av med symptomet. Jag vill kunna sova lugnt och skönt. Då efterfrågar man inte de bakomliggande djupare motiven, utan man vill ha hjälp att bara klara av situationen så gott som möjligt, så effektivt som möjligt. Och det är ju den prägel som ofta psykiatrin och den typ av terapi som kommer från USA har haft i vårt land. Har man den inriktning som Freud hade, så är det inte symptomreduktionen, att bli av med symptomet, som är det huvudsakliga drivkraften, utan det är att förstå vad är det i den här människa som får henne att bete sig på det här sättet. Vad är det som skapar den här ångesten? Vad är det som vill komma till uttryck genom den? Och ett symptom, det gör man sig inte så lätt
av med. Därför att symptomet skapar ju vi människor ofta som en självhjälp inför något som kanske är ännu svårare, ännu ohyggligare. Och att då göra sig av med det symptomet, det kräver ett visst mod. Låt oss försöka tala om Jacques Lacan. Jag vet att det är svårt. Jag har försökt läsa honom och märker att det har sin svårighet. Han var alltså fransman och uppfattas som en nyskapare i psykoterapin. Vad nytt är det han har skapat? Jag skulle först vilja säga att han är nyskapare inom psykoanalysen. Och inte bara inom psykoanalysen. Han har ju fått gehör och gensvar och väckt intresse i många angränsade discipliner, inte minst inom litteraturvetenskapen, inom språkvetenskapen, inom filosofin. Han har fått sitt stora inflytande kanske dels på två sätt. Dels så hade han ju närmare 30 år ett fortlöpande seminarium i Paris från början av 50-talet till sin död 81, vilket följdes då av en mängd människor, många av dem senare namnkunniga, Althusser, Barthes, Derrida, Christeva, för att bara nämna några, som i Lacan mötte så att säga en värdig människa och kännare att mäta sig med. Dels så kom också 1966 hans första bok Ekri, där hans artiklar, hans föreläsningar och artiklar publicerades första gången, så att det fick en internationell spridning. Och det Lacan gjorde var ju att han under de här seminarierna, under mottot Åter till Freud, startade en nyläsning av Freuds skrifter på ett mycket radikalt, mycket logiskt, stringent sätt. Och vad Freud, som vi tidigare sa, upptäckte var ju det omedvetna. Inte så att det omedvetna var något nytt. Det fanns ju naturligtvis redan före Freud. Det var benämnt också före Freud. Men vad Freud fann var att i det omedvetna, ja, om vi kan säga det så, så talas det. Något talar i det omedvetna. Det vill säga, det var av Freud citerande en patient kallade det en talking cure, en talkur. Och det omedvetna hade en struktur som Freud klarlade och som Lacan då visar är en språkets struktur. Så för Lacan kommer, när han läser Freud, språket och talet väldigt mycket att stå i centrum. Vad jag har förstått så finns det två skolor, kanske finns fler, men framförallt två dominerande skolor. Dels den amerikanska som har kanske präglat oss och som haft instigar upp i Norden. Och nu den franska med Lacan i spetsen. Kan du beskriva skillnaden mellan de här två skolorna? Om vi tar det omedvetna då som ett exempel på hur man skulle kunna betrakta det och tala om det på olika sätt, så har det väldigt mycket i den amerikanska skolan inom jagpsykologin blivit ett slags källarlokal där man förvarar bortträngda och bortglömda önskningar och de konflikter som är förknippade med de här önskningarna. Och jaget då, vårt medvetna jag, ska göras medvetet om de här konflikterna, om de här önskningarna, och bearbeta dem och således att säga tömma den här källarlokalen på alla dess burkar för att få kontroll över alltihopa och kunna bättre anpassa sig till omgivningen, komma mindre i konflikt med andra. Där har vi åter, som vi talade om förut, den här anpassningsteorin, och det ska vara gärna effektivt.
det ska fungera. Och det ska skapa bättre fungerande människor i samhället. I den franska psykoanalysen och i Lacans sätt att uttolka Freud så är det inte en målsättning att man ska fungera bättre eller må bättre. Utan det omedvetna blir där någonting som måste utforskas. Som vi har ofullständiga kunskaper om. Och som vi kan lära någonting, oss någonting om vi så att säga lyssnar till det. Om vi lyssnar till det tal som där gör sig hört. Det låter som att den amerikanska strävar efter ett mål. Och dit ska man nå. Medan franska inte har det på det sättet. Stämmer det, tolkningen? Alla har vi naturligtvis målsättningar. Även om vi önskar att vi inte hade dem ibland så kan vi inte frigöra oss från dem. Men skillnaden i målsättningen är att den ena kanske eftersträvar att man ska må bättre. Ska kunna anpassa sig. Mm, jag tänkte man ska just ha uttrycket. Det bra. Ja, just uttrycket må bra. Ja, må bra. Ja, det känner vi igen. Och det är ju avgjort inte så att man så att säga, mår bättre i en psykoanalys. Därför där avslöjas det som är den franska psykoanalysens målsättning kanske då. Sanningen om våra drivkrafter, om våra önskningar. Och de är ofta obehagliga. De är mycket obehagliga att stöta på. Och de mår man under en tid då absolut inte bättre av. Men det ger en större kunskap och ett större ansvar för sina handlingar och vad det är man alltså, vill använda sitt liv till. Du får ursäkta mig, får jag fråga så här, en sak som jag funderar på ibland. I vilken mening kan en människa förstå sig själv? I vilken mening? Mm. Om jag läser det eller hör det så här bokstavligen då, så säger du det själv. Nämligen i meningen kan människan förstå sig själv. Om hon lyssnar med hjälp av en annan till sitt eget tal, till vad hon själv säger, vad hon själv berättar, så kan man i de meningar hon säger så att säga, uppdaga någonting sant om henne. För den erfarenheten gör vi ju alla, att när vi lyssnar till någon, även när vi lyssnar till oss själva, så hör vi plötsligt den andra säga något som han egentligen inte tänkt säga, som han inte var medveten om att han visste, eller som han absolut inte ville säga. Det är felsägningar. Det kommer ändå som en lapsus, en försägelse. Och där dyker någonting upp som kan säga någonting sant om den människan och det som driver henne. Och därmed är det ingen lapsus? Det är ingen lapsus. Utan det är så att säga inträdesporten till det omedvetna. Det är sånt vi kanske ska vara varse. Det är de sakerna vi ska vara varse. De här felsägningarna och de här lapsusen vi gör. Förr så tog ju kyrkan hand om människans andliga behov och ledde henne från vaggan till graven. Så även här i Sverige. Men nu är välfärdsstatens situationen en annan. Är det så att psykoterapin har kommit in och fyller kyrkans plats idag? Jag vet inte om jag är rätt person att svara på det. Men kanske jag kan förstå frågan på det sättet att vad har psykoterapi gemensamt med religionen? Vad har själasörjande gemensamt med psykoterapi? Ja, eller, vad skiljer de åt? Ja, eller om vad gör psykoterapin religionen onödig? Det tror jag inte. Det är, i så fall skulle vi ha märkt någonting av det. Det gör vi inte, tvärtom. Båda strömningarna växer i vårt land. Det tror jag inte. Man kan väl däremot säga att i psykoanalysen så förutsätts ingen gud. Men vad psykoanalysen och religionen har gemensamt är att det handlar om ordet.
det är språket man arbetar med. Det är talet mellan individer som är det väsentliga, som är det avgörande. Men i själavården så kan det ju vara inte ord som kommer inifrån, utan ord som kommer ifrån Bibeln eller Gud eller traditionen. Det är det ordet du menar? Ja, jag vet inte. Ord kan ju betyda olika saker, men jag tänkte på ordet, det ursprungliga ordet som blir kött. Kan psykoterapeuter och själavårdare lära någonting av varandra? Jag tror att alla som försöker utforska de här områdena kan lära sig någonting av varandra. Och vi vet ju att det finns många psykoterapeuter som är religiösa. Och det finns många inom själavården som lär sig psykoanalys och de teorierna för att bättre kunna fullgöra sina uppgifter. Även om det lite slappt ibland talas om en ny andlighet, så tillhör väl den religiösa frågan en av de mest bortträngda i dagens samhälle. Känns det av i psykoterapin? Nej, min erfarenhet är ju att det dyker inte upp särskilt mycket i psykoanalyser och annat än när det är en människa som brottas med just religiösa problem. Men problematiken som sådan, det man brottas med hos varje människa, det kan ju kläs i olika språklig dräkt. Om det inte dyker upp i en religiös problematik och brottning, så dyker det upp på något annat område och i andra ordalag, i andra termer. Så brottningen med denna problematik, den finns där. Men om du vill ha svar på frågan om religionen i psykoanalysen idag, så måste du kanske rikta den till någon som har den religiösa problematiken aktuell för sig och arbetar i de termerna. Jag ska vänta med den frågan till tillfället. Får jag till sist fråga dig så här då, Irene. Varje tid tycks ju ha sin speciella ångest. Medeltiden hade sin fattigdom och Guds vrede. Hur ser dagens ångest ut? Jag vet inte om man kan beskriva ångesten i sådana bilder idag på lika lätt som man kan göra med medeltidens. Dels är det lättare för oss med medeltiden eftersom vi har den på så stort avstånd. Men om man ska försöka tala om ångesten idag, så undrar jag om den inte har väldigt mycket att göra med att människan under de sista årtiondena har tvingats fram att snabbare, allt snabbare och snabbare ändra sina sätt att resonera, sina åskådningar, sina beteenden, arbetssituationen. Man måste vara beredd att byta arbete titt som tätt. Regler och förordningar ändras allt snabbare. Det är en acceleration som påtvingar människan en fragmentering av tillvaron. Och det är kanske det som dyker upp i den här tomhetsångesten. En ångest inför att vi inte längre har en fast regel eller en bestämmelse som vi kan följa och hålla oss till. Den gäller kanske bara ett par år. Sen måste vi byta ut den mot en annan. Och det präglar kanske väldigt mycket av ångesten idag. Jag vet inte om det är en bra bild. Den får kanske vänta med att skapa. Jag känner igen bilden. Du känner igen bilden. Tack, Irene Mattis. Som alltså är med att introducera den franske psykoanalytikern Jacques Lacan. Två böcker finns nu på svenska. De här två. Och i denna gräns och rörelse, som du också är ansvarig för, presenteras olika teman i fransk psykoanalys. Nästa veckas gäst heter Lars Ingelstam.
professor, naturvetare och numera samhällsforskare. Men här ska vi samtala om något centralt kristet, den helige ande och den onödiga andligheten. Guds andedräkt i tiden är ämnet då.